Jossan gör följande utveckling, säger den. Ja, uppgift 2118. Matte 2 är 2224. Matte 2 C är 2121. Ska vi titta? Vad gjorde hon för fel? Vi ska utveckla det själva. Jag brukar göra det. Jag hoppas att vi klarar det också. 2x minus 3 upphöjt till 2. Det är kvadreringsregeln. Så har vi 2x i kvadrat, säger den. Det är minus 2 multiplicerar med det första termen. 2x multiplicerar med det andra termen. Sen plus 3 upphöjt till 2. Det sista. Så har vi 4x upphöjt till 2. Minus, vad blir det nu då? 4 gånger 3, 12. X plus 9. Och sen jämför vi. Vad gjorde hon, Jossan? Aha. Okej. Så ser vi att hon har inte multiplicerat med 2. Hon har inte gjort den här. Hon har bara multiplicerat 2 gånger 2x gånger 3. Hon gjorde inte det. Hon har inte dubblerat den på något sätt. Det var den som hon gjorde fel.